Fiske för mig är det perfekta sättet att koppla av från mitt jobb som regissör och stillbildsfotograf. Där kopplar jag bort allting direkt så fort jag får ett spö i handen eller att man börjar närma sig ett vattendrag. Som nästan allting jag gör så har jag svårt att göra det normalt. Så det tog inte lång tid innan jag började binda flugor och fiska med dem. Och efter ett tag så börjar man snegla på att man kan bygga flugspänn också. Så att, då började jag med det. Jag gillar att man lägger sig ungefär på samma nivå som fisken. Alltså att du fiskar med ett naturligt bete. Det är lika mycket på fiskens villkor som på mina villkor. Alltså vi har jämnat ut spelreglerna på något sätt. Jag fiskar gärna hullingslöst och sätter tillbaks 98% av fisken jag får. Men det är just att man lyckas presentera någonting som en fisk köper som att det här gillar jag. Man kan hålla på hur länge som helst utan att bli fullärd och man kan nörda ner sig och jag gillar att nörda ner mig. Med bra utrustning så blir ju livet enklare och hobbyn roligare. Man kan ju koka ner det till en sak. Man ångrar aldrig bra kvalitet.